Hej och välkomna. En liten video här på den här Jeep Grand Cherokee som jag köpte här inför vintern. Slog till, det kom en liten chans här att köpa denna. Jag körde den här bilen rakt in till besiktningen. Den var ju besiktigad med blank papper innan. Och jag tänkte att jag vill inte besiktiga mitt i vintern då, utan jag kör in den med en gång så kanske den går igenom. Tyvärr så fanns det ju lite åsikter här då. Om den här gamla bilen som har gått ett gäng mil. Två saker de tyckte att behövde fixas. Körriktningsvisare bak, båda sidor, blinkfrekvens felaktig. Och det är väl det vi kommer kika på här direkt nu. Börja med de enkla felen, hoppas jag. Jag tror väl att det här är något elfel eftersom det bara blinkar bak. Det är liksom, hade det varit fram och alltihopa så hade det kunnat vara något annat då liksom. Men nu är det ju bara bak. Och har ju fått lite tips här då om att det kanske har med dragkroken att göra. Sannolikt så är det väl någon som inte har kopplat elen till dragkroken rätt då. Sen kommer det lite, nästa fel här är styrning, kärv, ingen återgång. Och det där är ju lite spännande. Det får vi kanske kika lite mer på sen. Ja, se vad det kan vara för något. Och avgasvärdena var tydligen helt okej. Eller godkända i alla fall. Så vi börjar med den här blinkerserna bak. Och kika lite grann på det. Då ska vi försöka spela in här hur allting är kopplat innan vi har börjat röra något. Så här inne ser vi då alltså kontakten där bakljuset ansluter till bilens härva. Och här uppe har vi då alltså kabeln som kommer från bakljuset. Och den går runt och bort dit då. Så den är orörd. Utan det som är lossklippt här från kontakten, det är alltså bilens kabelhärva. Så de har klippt det här då. De flesta kablar är bara påsplicade. Men det är två stycken som är klippta. Och de ser man här då. Det är den gröna kabeln och det är den gröna med röd rand. De är helt klippta. Här från bilens härva då. Så går det grön med röd rand ut i den här gråa kabeln. Och den gråa kabeln försvinner iväg här någonstans. Och går väl ner till dragkroken då. Antar jag i den här. Som går ner här i golvet. In i kontakten. Grön med röd rand i ansluten till grå med vit rand här då. Så, och det var ju de då med röd rand. Och sen har vi de gröna då. Så den gröna här i bilens härva går till en gul med vit rand. Inne i kabelhärva här. Och det är ju den här kabelhärvan som har ett kors på sig över de här gråa boxarna. Och ut ur samma kommer det då här en blå kabel med vit rand som gömmer sig där bakom, som då går till den klippta gröna kabeln som då går till lampan på vänster bak. Så har jag lossat den här kontakten lite, får vi ut den lite längre, ska vi se om vi kan se här då. Så den här rosa med vit rand går till vit med röd rand. Den svarta verkar inte sitta någonting på. Det är väl jordkabeln då, så de har väl jordat någon annanstans. Så går vi då blå med vit rand. Är det påsplicad här? Och då går det till den här gråa med grön rand. Och hoppar vi över de här gröna och grön med röd rand. För de har vi ju redan pratat om. Och då har vi bara den här sista kvar här. Om den är brun med en grön rand. Och den ska vi då se. Den är här. Och påsplicningen här då är den blåa. Med en röd rand på. Så om vi kopplar ur alla de här nu så ska vi väl kunna koppla tillbaks dem. Då behöver vi bara koppla ihop de här gröna och grön med röd rand igen då. Så har vi väl kopplat bort dragkroken och hela den här nystanet här. Så, då var det då den blåa med vit rand här lossad. Och jag satt fast
min patchkabel här på kontakten. Så den har lite kontakt. Hänger där. Nästa vi ska lossa är grön med röd rand. Går ut den här gråa. Och grön, den ska ju patchas över till den här gråa med vit rand då. Som blir grön med röd rand där bakom. Och där kontakten sitter jädrigt dåligt på. Så att vi använder den gula patchkabeln här. Så, nu är både den gröna och den grönröda patchen gjord här då. Kontakten ikopplade bilen än. Nu ska vi ta loss alla de här påsplicade kablarna. Så vi tar bort den vitröda från den rosa vita här. Vi tar bort den grågröna från den blåvita. Ja, och så har vi den här kvar då, den blåröda från den brungröna. Så ska vi vara helt urkopplade sen. Och i och med den urkopplingen på vänstersidan där bak då, så blinkar vi normalt till höger med ljuset på. Och med ljuset av. Däremot om vi byter till vänster så tokblinkar det fortfarande. Vi testar för skojs skull varningsblinkersen. Den har hela tiden funkat bra och det gör den fortfarande nu, både med ljuset på och ljuset av. Så ja, det har definitivt någonting med deras koppling och till dragkroken här att göra då. Yes, då var vi tillbaka här, jeepen då. Fixa blinkersen. Och nu har vi då gjort riktiga anslutningar här mellan de två kablarna som var klippta. Den gröna här har vi satt en blå kabel till. Och den gröna med röd rand har vi satt den här gula kabeln till. Och med sådana här kabelskor som täcker lite granna. Alla de här påsplicade kablarna är urkopplade. Så att allting ska vara åter så som det satt original här utan någon dragkrok inkopplad. Och vi testar väl vad som händer. Plingar vi här. Nyckeln i. Blinkar vi. Vänster. Höger. Och det här är med ljuset av då. Så då slår vi på ljuset. Så blinkar vi höger. Och vänster. Ja, och så slår vi på varningsblinkersen för säkerhets skull. Ja, den funkar också. Så. Ja, det var väl det. Då var blinkersen åtgärdade här. Ska vi bara sätta tillbaka den här luckan igen då. Jag vill inte sitta riktigt där, men så är det ju. Gammel skit som passar inte riktigt. Ja, ja. Men det var blinkersen i alla fall. Då får vi ju gå på nästa punkt. Vi tar fram det här lilla pappret. Körriktningsvisare bak båda sidor. Blinkfrekvens felaktig. Den kan vi stryka nu. Styrning kärv. Ingen återgång. Så att servon funkar ju när man är ute och kör, men när det är ju så då att när man svänger på ratten och så släpper man ratten så ska ju den gå tillbaks till att köra rakt fram. Och det är det som inte riktigt, och det känner man lätt då på att man får sitta och ratta väldigt mycket. Så att fick lite olika tips på det här då. Och på besiktningen så sa de ju då att det här beror på förmodligen igensatt i någon slang. Så byt servoslangarna var deras tips. Och vi kan ju gå och kolla. Så, vi kollar ner lite grann här. Här ser vi då, det är väl styrsnäckan vi ser där nere. Och så de här två är ju tryckslangen från servon som kommer här va. Och returslangen som ansluter där till behållaren där.
Det är de två som sitter i styrsnäckan här nere. Och att döma på den här rostighetsgraden här så är de ju inte nya i alla fall, de här slangarna. Det var kanske så han tyckte att det är lika bra att byta dem, men ja, jag vet inte om det beror på detta. Ett annat tips jag fick här också då var ju att det här kan bero på att styrsnäckan, där sitter det en justerskruv. Liksom den här funktionen att det rätar ut, det är ju liksom en mekanisk grej i bilen som har att göra med framvagnsinställningar och sånt där. Och jag var på en framvagnsservice och frågade, är det inte så att jag behöver en framvagnsinställning för att rätta till detta? För det är ju en mekanisk funktion i hur det är vinklat i framvagnen och sånt där då. Men killen är på en jädrigt duktig framvagnsservice, han säger det att han tror att det har med denna att göra. Och han tror inte alls på att det hjälper med en framvagnsjustering eller fyrhjulsjustering. Utan den här justerskruven som finns här, att den ska vara för hårt spänd, säger han. Då får man det här beteendet. Och den här skruven, den är ju så att det är vanligt med de här gamla jeeparna att man får glapp i ratten. Och för att tajta upp det här glappet då så spänner man vanligtvis här då. Och då får man bara justera lite granna i taget, så det här absolut inte spänna för hårt. Och ja, jag vet inte om den här är justerad någonting. Men det kan ju vara det också då. Så att det är de två tipsen som jag har fått hittills. Och jag gissar att ju fler folk jag frågar, ju fler olika varianter på det här kommer jag få. Så att det är kanske så att man ska göra lite av varje här. Det här är ju avancerade grejer att justera där. Det ser ut som en liten skruv och man behöver inga grejer. Men det är ju så, spänner man den här för hårt så kan man ju tydligen spränga hela den här snäckan då. Så att man vill inte hålla på och pilla där. Vet man inte vad man gör så ska man inte ge sig på vissa grejer. Och det här med styrningen och servo och sånt har jag inte så bra koll på. Erkänner jag villigt. Så att det kanske är så att man ska köpa de här slangarna nya. Bara för att de kommer inte hålla i all evighet ändå. Även om det inte beror på dem. Så är det kanske inte dumt att ha bytt dem. Samtidigt är det lite trångt där nere. Men det kanske går att komma åt, annars får man fixa sådana här kråkfötter så man kan dra loss de här. Men det är kanske så att flyttar man på luftboxen här och så kanske man kommer åt. Ja, det var det för nu. Blinkerserna är åtgärdade och styrningen får vi fundera på. Kanske beställa lite grejer till.